Tjena. Jag har fått äran att testa Kivik Musteris nya äppelsider. Jag ska läsa lite vad som står här. En alkoholfri cider. I linje med vårt hantverksarv och våra traditioner har vi tagit fram en cider för alla. Basen till denna cider är äpplen som fermenterats i en speciell process. Likt jäsning till äppelvin, men istället för äppelvin bildas en syrlig och smakrik alkoholfri äppelbas som är grunden till vår inkluderande äppelcider med frisk och fyllig smak av röda äpplen. Njut den väl kyld vid det tillfälle du finner bäst. Jag har inte kylt den, utan den är lite strax under rumstemperatur. För att smakerna kommer fram bäst då, tycker jag. Väldigt tydlig röd. Rött äpple. Riktigt söta röda äpplen skulle jag vilja ha. Riktigt god äppelsmak. Jag skulle vilja säga nästan som äppelmos. I smak, riktigt fyllig och god. Lite dåligt slut, skulle jag vilja säga. Den var bra i början, fyllig smak av rött äpple. Lite åt äppelmos hållet, men tyvärr tycker jag att han dyker lite fort. Man tappar den fylliga smaken som finns hos konkurrenter till Kivik. Men överlag är en bra äppelcider, helt alkoholfri. Den finns i smakerna vanligt äpple. Den finns med päron och sen med äpple och jordgubb. Den kostar 13,95 på Coop. Så att, ja, det är väl ungefär vad man kan räkna med. Det är en liter. Så att det är rätt så stor flaska. Jag tycker om Kivik för övrigt. Och det här är en okej äppelcider. Men tyvärr så finns det nog cidrar som smakar mer äpple. Jag hade velat haft lite mer äppelsmak än här faktiskt, men den är inte dålig, det är den inte. Tack för mig. Ha en fortsatt trevlig dag.